Hej och varmt välkomna till ännu en Soffan-intervju. Jag har en forskare från Uppsala universitet med mig här idag och jag heter Therese Fridström Montoya och är föreståndare på Centrum för forskning om funktionshinder här på Uppsala universitet. Och vi har ju öppna föredrag med forskare på universitetet och idag så har jag med mig Hanna Boskurt Åhman som nyligen har haft ett föredrag hos oss. Börja med, Hanna, och berätta för de som tittar på den här filmen lite grann om din bakgrund. Vem är du? Ja, jag är fysioterapeut från början och som fysioterapeut har jag jobbat framförallt med äldre människor, vilket jag tyckte var väldigt roligt. Och sen så har jag också doktorerat inom geriatrik. Okej. Geriatrik, det är läran om åldrande, eller? Åldrandets sjukdomar. Ja, Åldrandets sjukdomar, ja, okej. Och nu är du, vad jobbar du med idag? Du sa att tidigare var jag fysioterapeut, men vad gör du nu när du är forskare? Ja, nu arbetar jag på en forsknings- och utvecklingsenhet som heter FoU socialtjänst och angränsande hälso- och sjukvård. Kort och lätt namn. Kort och lätt namn, ja. Precis. Och vi vänder oss till Uppsala läns alla kommuner och region Uppsala. Och det är också där som jag har då att jag kan forska på 50% nu genom medel från Forte. Okej. Men du är också knuten hit till någon institution, eller hur funkar det? Ja, institutionen för socialt arbete vid Uppsala universitet. Ja. Vad trevligt. Och då undrar jag det här temat då för ditt föredrag som hette Tecken på demens vid IF, en litteraturöversikt. Vill du berätta lite mer om det? Vad handlade det om? Ja, jag börjar med att förtydliga förkortningen där IF. Intellektuell funktionsnedsättning står ju det för. Det som tidigare kallades utvecklingsstörning. Just det. Ja, precis. Då berättade jag om en litteraturöversikt som är en del av ett 3-årigt forskningsprojekt som vi håller på med. Projektet i stort syftar till att ta fram kunskap om demens vid intellektuell funktionsnedsättning och även då föra ut den kunskapen till verksamheterna och till där den kan göra nytta för att komma personer med intellektuell funktionsnedsättning till gagn. Just det. För att den här kunskapen då kring demens behövs för att för att den här gruppen ska ha samma tillgång till vård och omsorg som som alla andra. Precis, och personer utan intellektuell funktionsnedsättning. Så men är det här alltså en särskild grupp, tänker du, eller ni, när det handlar om demenssjukdomar? Alltså skiljer sig personer med intellektuell funktionsnedsättning från andra som inte har intellektuell funktionsnedsättning? Eller är det något särskilt? Liksom? Ja, det där är en jättebra fråga. Och om man säger som vid Downs syndrom, som ju är det är den vanligaste genetiska orsaken till intellektuell funktionsnedsättning. Och i den gruppen så finns det en alldeles särskild förhöjd risk att utveckla demens, Alzheimers sjukdom. Och det ligger i den här extra kromosomen som gör att det bildas plack i hjärnan som ju är själva Alzheimers sjukdom. Så att där finns en jätteförhöjd risk att få Alzheimers sjukdom. Så den gruppen inom gruppen intellektuell funktionsnedsättning är speciell på det viset med den här kraftigt förhöjda risken. Plus att man har sett i forskning att den klassiska bilden av Alzheimers sjukdom inte riktigt stämmer. Och ordningsföljden som symptomen uppträder och sånt där kan skilja sig lite grann. Så det är en särskild grupp i sammanhanget. Och sen så vid annan intellektuell funktionsnedsättning så har man sett, det här med risken att drabbas, så har forskning visat lite olika. En del studier har visat att det är nog ungefär samma risk som hos övriga befolkningen. Men andra studier har visat att risken verkar vara lite förhöjd, eller ganska mycket förhöjd. Och även att man drabbas av demens i
i yngre åldrar än Ja. övriga befolkningen. Okej, Och, jag förstår. ja, och så, jag kan berätta att den senaste liksom, stora studien på det visade just att men det verkar vara en förhöjd risk. Man drabbas i yngre åldrar och då förklarar man det med såna här påverkbara riskfaktorer. Som vad då till exempel? Ja, men som lägre utbildning, obehandlad syn- och hörselnedsättning och den typen av orsaker. Så där finns liksom ingen sån här genetisk förklaring till. Liksom, så. Okej, så att det finns alltså en förhöjd risk att utveckla en demenssjukdom om man har en intellektuell funktionsnedsättning. Dels av genetiska skäl, men också av påverkansfaktorer skäl, eller vad man ska säga. Alltså sånt som vi alla har risk för och som vi skulle kunna undvika, men som man då inte undviker för personer med intellektuell funktionsnedsättning. Eller kan man tänka att det finns ett samband där? Ja, alltså om man säger det här med lägre utbildning till exempel, det vet vi ju. Det är ju vanligare hos personer med intellektuell funktionsnedsättning än utan. Och så också med obehandlad syn- och hörselnedsättning. Det är mycket det här med att få tillgång till hälso- och sjukvård som inte man får i riktigt samma utsträckning i den gruppen. Så det är lite sådana grejer. Men sen så kan jag också säga att det här med om tecken på demens skiljer sig åt så om huruvida liksom sjukdomen är annorlunda eller inte. Det kanske är samma, men det verkar som i alla fall i vissa fall att tecknen kan yttra sig på andra vis. Och i vilket fall som helst så är det svårare för omgivningen att kunna upptäcka. Ja, och det i sin tur kan handla om kanske oförmåga att uttrycka och själv förstå att någonting är annorlunda. Dels det och precis kunna förmedla saker och sen så ur omgivningens synvinkel så kan det vara svårt kanske att tolka med vad som är vad. Och det är ju vanligare också vid intellektuell funktionsnedsättning att det finns flera andra sjukdomar med i bilden. Så veta då vad som är vad och hur man ska tolka kan vara svårt. Du sa så här, temat handlar om att ta reda på mer kunskaper. Har vi dåligt med kunskaper om demenssjukdomar om den här gruppen, skulle du säga? Ja. Det saknas mycket kunskap. Ja, och vad beror det på då? Ja, men delvis hänger ihop med att för inte så särskilt länge sedan, så där 20-30 år sedan, så nådde inte personer med intellektuell funktionsnedsättning särskilt höga åldrar. Så det var väldigt ovanligt med demens tidigare. Så att det här är ju liksom en lite ny målgrupp kan man säga. Och ett halvnytt i alla fall forskningsområde. Just det, såklart. Men då har man ju egentligen ett självklart svar på varför behövs forskning av det här slaget. Det känns ju väldigt angeläget. Men vill du ändå säga någonting mer på det temat? Varför behövs forskning för den här gruppen? Vi kan ju massa om demens. Ja, det är i och för sig. Men om vi då tänker att både att det kan skilja sig en del plus att det här med riskfaktorerna ser lite annorlunda ut. Det verkar kunna bryta ut i lägre åldrar. Alltså det blir extra viktigt att få mer kunskap om den här gruppen. Och när det handlar om det här med att ha samma rättigheter som alla andra till utredning och till vård och omsorg. Och tillbaks till tecken då, alltså upptäcker man inte och tecken på demens så blir det ju kommer man inte till utredning så då får man ju inte ens tillgång till diagnos. Ofta så är det diagnoser som gör att man kan få olika typer av hjälp och anpassningar. Men det är jättebra då att ni har börjat, men om du skulle sia inför framtiden, vad är det för mer forskning som behövs förutom ert projekt? Ja, men det behövs ju så jättemycket. Så om man säger att det här som vi håller på med nu handlar mycket om upptäckt och den biten för att överhuvudtaget kunna initiera sen en utredning. Och sen så är det ju i nästa steg att göra den här utredningen och klara av och diagnostisera på ett bra sätt. Där saknas också jättemycket kunskap. Och sen ytterligare ett steg senare då, efter en diagnos, behövs jättemycket kunskap kring
ja, men, omsorg, anpassningar, bemötande. Hur ska man få det så bra som möjligt liksom, efter en sån här diagnos? Ja. Ja, det är ju inte svårt att föreställa sig varför det här behövs och varför det är viktigt och att det liksom är ett framtidsforskningsfält. För generellt så lever ju alla grupper människor längre idag. Så man kan ju föreställa sig också att den här gruppen blir också större och större. Även om intellektuellt funktionsnedsatta inte är en jättestor del av samhället, så är de ju också en grupp som behöver väldigt mycket, ofta anpassningar och omsorgsinsatser och så. Stort tack Hanna för att du kom och berättade om det här och lycka till med de fortsatta studierna. Vi kanske får anledning att komma tillbaka till dig i framtiden. Ja, det vore jätteroligt. Ja, om man skulle vilja läsa någonting, finns det någonting publicerat redan på det här? Alltså den här litteraturöversikten som jag berättade om då vi öppnade föredraget, den ligger hos en tidskrift. Ja, vi får se. Så det kommer? Ja, det kommer. Det kommer. Ja. Då får det vara slutorden för den här intervjun. Tack så mycket Hanna. Tack så mycket. Och tack till alla som har tittat. Hej då!